Lussar? Vadå, det är ingen luss, det är en kanelbulle. Vet du vad skillnaden är mellan saffran och kanel? Det är kanel, ingen saffran. Jo, men vet du dyrt det är med saffran? Alltså, jag är så trött på era jävla svenska snurrar. Julen handlar om att ge! Förstår du det? Ge! Snåla jävel! Då skärper du!